Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Malins stora hjärta, nämligen del 3 är det faktiskt. Och i förra avsnittet så hände en massa grejer. Hon har ju adopterat, det här är inte en katt som hon har adopterat, jag trodde det var Bacon. Men det var det inte, det här är Gracie. Hon har adopterat Bacon och Patches redan. Och jag måste säga, alltså, det är ju jättelätt att adoptera bortsprungna husdjur i det här spelet, måste jag säga. Man måste prata med den här snubben också. Jag kommer på att vi måste ju prata med lite människor. Hur ska vi kunna adoptera bort husdjur ifall vi aldrig träffar några människor? Gör det då. Det gick inte så bra. Varför går det inte för? Du, Steph. Hallå. Ja. Idag ville de tydligen inte göra någonting. Nej, det var ju tråkigt. Hallå? Okej. Det kan vara så här. Det här är inte våran patches. Anyways, jo, så här. Jag försöker dra in mitt custom content. Och det kan vara så att det jag har dragit in hittills... Oj, nu händer någonting. See what's happening. Kanske stör spelet lite, jag vet inte, för jag tyckte jag var lite så här moderat med vad jag hade dragit in, bara lite custom content, några hacks och sådär, kanske slank med, jag vet inte, jag hade några mappar som var lite ja, dåligt märkta eller vad man ska säga, och eller de innehöll massa blandat. Och då när man gick in i editerat hushåll, då hade man inget interface. Alltså man hade bara simmen, man hade inga knappar. Ja, man kunde inte göra någonting egentligen. Och det fanns ingen knapp att gå ur heller, så man var tvungen att ta kontroll allt elit och gå ur alltihopa. Vilken tråkig hussida blev här borta. Jaja. Är du färdig nu? Så jag får se om det här går. Jag kanske måste starta om spelet. För att hon bara ska stå här hela dagen. Jag undrar vad det är som orsakar det här nu då. Ja, just det. Jag tog kameran på idag. Hej! Jag glömde bort att jag hade den på. Ja, nej. Nu tänkte hon att hon inte skulle göra någonting. Nej, det var ju tråkigt. Men kan du... What are going on? Ja, så om det händer konstigheter så är det antagligen inte helt och hållet EA Games fel. Eller Maxis. Utan det är någon mod som jag kanske har dragit in som inte riktigt stöder saker och ting. Jag vet inte. Men jag har installerat MC Command Center igen. Så att det kan man se genom att jag har den här. Och jag har Basemental Drugs är uppdaterad också. Så att det borde funka. Men det kanske inte gör det. Men jag ska inte, alltså i den här kommer inte förekomma några droger. Så jag borde ha dragit ut det innan jag började spela den här. Men det gjorde jag inte, jag glömde det. Ja. Send your cat searching around the house. What? You can do that? Okej. Okay. Alltså kan jag göra det med andra katter liksom? Shit vad mycket katter det springer runt här egentligen. Har ni tänkt på det? Hallå? Och här kommer en till. Picky. Men. Jag blir ju trött på att hon bara står. Nej, vet ni vad? Jag får försöka dra ur några mods. Och prova igen. Ja, varför? Hur kom hon hit? Ja, det känns som att det hände saker. Oh, kolla de här. De flyger på marken. What? Ja, som jag sa. Det kändes som att det hände saker medan jag var borta. Jag har nu tagit bort... drogmodden, för det ska inte vara något sånt i den här videon eller i den här serien ju. Sen jag funderar på mitt ansikte. Okej, jag tänker inte fråga vad ni tycker om mitt ansikte ju. Men tycker ni att jag borde ha kameran? Är det kul att jag har det? Eller är det bara störigt? Varför har de den där? Den är i vägen. Ta bort den. Jag vill bara se spelet. Skriv i kommentarerna. Tack, det vore snällt. Och idag så valde jag att inte streama. För jag kände så här att alltså jag blev lite stressad av det. Oj. This doesn't look very good. och jag försöker alltid göra allting nu i alla fall. För att undvika stress. Var ska du nu? Du ska... Jaha. Men strunta i det nu. Så. Den där killen, han försvann.
Jag försöker undvika all form av stress för att jag mår inte bra. Jag mår inte alltid så bra. Och skoldork. Hur är det, gubben? Vad har de för relation nu? Alltså hon blir vän med dem omedelbums. Very practical. Hon kommer ha så mycket katter så hon kommer vara crazy, crazy cat lady. Så att hon måste ju... Ja, hon lyckades i alla fall prata med Justin. Oh, by the way. Apropå hur min hjärna fungerar. Jag vaknade för en timme sedan och klockan är nu 6:30. Så jag vaknade 05:30. och det är en sån här grej som händer med mig. Att jag vaknar supertidigt. Grover. Ja, den får heta Grover. Så, jag kan inte hålla på att byta namn på allihopa. Hette den det från början förresten? Känns som att den inte heter Grover. Men, okej. Men hur många strays finns det? Det kanske är så att det ska vara det jättemycket här nere. Vi får fråga, what's wrong with you, little kitty? Jag höll på att prata om att jag vaknade tidigt. Jo, för att en anledning... Oh, titta, här är Theon. En anledning till att jag vaknar tidigt är att jag stressar upp mig alldeles för mycket. Men just nu så känner jag mig inte uppstressad, det känner mig uppspelt. There's a difference, antar jag. Jag tror att det finns en skillnad. Men jag tror att jag har lite resfeber också. Jag ska åka till Serbien nästa vecka. Och det är ju så här sjukt långt bort och det är ett fantastiskt vackert land. Men ja, det är långt bort. Men jag ska bara vara där i 4 dagar. Jag har upptäckt att jag säger det väldigt ofta. Det är som att jag försöker lugna mig själv med det. I don't know. Men jag har varit där förut. Så det, jag, den här gången så vet jag lite mer så här, vad jag förväntar mig. Och ja, det ska bli kul. Hej, vill du ha en katt? Entusiasmera om katter. Han är med i Lifehackers och Trädgårdstomterna ju. Aha, nej men nu gick hon. Hon ville prata med sin katt. Ja just det, för det är något fel på katten. Vad gör du? Ja, öppnas de där kattdörrarna så där. Jag trodde ju att det var... Alltså jag vet inte vad jag trodde. Jag hade inte kollat på dem så noga. Det brukar ju vara en lucka som liksom flappar så här. Just det, en fördel med att ha kamera. Jag kan göra gester. Nu stängdes den. Vad går han att göra? Hallå, var tog han vägen? Mopju. Han är hungrig. Åh nej. Grover. Jag har glömt varför vi har åkt hit. Men jo, för att Katarina bjöd in oss men sen var hon borta. Himla typer i det här spelet. Just det, undrar om det finns en meny för... Nej, det gör det inte. Jag måste testa. Man kan göra så här. Testing sheets. On. Så här. Kan man då shift-klicka på katter? Add your family. Det är jättebra att veta. Jag hade en mod som ändrade det där så att hon hade sprungit nu. Ja just det, nu var hon trött igen. Ah, hon är alltid trött. Ah, ja, då får hon åka hem och kissa. Det här går ju inte. Sen får hon hålla sig hemma för varje gång hon går ut så kommer hon hem med en ny katt. Så hon vill bara att alla ska ha det bra. Så hon vill bara ta hem alla katter till sig så att de får någonstans att bo. Så där, gå och kissa. Nu får hon gå och kissa och lägga sig. Faktiskt. Jag tror att vi har mat i matskålarna. Jajamän. Så att Grover kan ta och käka lite. Han bara, åh nej, var jag hamnat? Och hon bara lämnar honom där. Åh, just det, han har ju ingen päls. Han är ju sån här sån här nakenfis. Hej, hej. Ja, fantastiskt att hon bestämde sig för att gå och lägga sig när hon var så trött och inte dricka kaffe. Man vet aldrig, nu är hon hungrig också. So many needs. Alltså jag tänkte en sån här trait. Patches is so friendly pet. Friendly pets are always happy to meet new people. Oh, and other pets I guess. Jo, jag tänkte en egenskap sån här som man kan ha på simmar. Som var så här super hard mode. Så att allt det här går ner mycket fortare. Så det känns ju som att Malin har super hard mode på. Men det har hon inte. Just det, här blev det en liten skrubb liksom. Jag vet inte vad vi ska sätta där. Man skulle kunna sätta en extra toalett. Men vi har 3 toaletter där så jag tycker inte det.
Däremot så, ja, någon form av redskapsskjul eller någonting skulle det ha kunnat vara, men ja, jag låter det vara så länge. Ja, du tog bara en tupplur du, bara för att det är mitt på dagen. Det tycker jag är onödigt. Här har vi självaste björn. Nu är det tomt i den matskålen, du får fixa sen. Fill all pet balls. Ja, vi får snabbspola lite medan hon sover, tror jag. Ah, by the way, min fantastiska plan att streama. Åh, alla kommer ju att lägga sig här. De vill sova nära henne. Min fantastiska plan att streama på släppdagen. Alltså jag tänker, jag är så smart. För att då behöver inte jag stressa över att få ut en redigerad video. Utan den här kan jag redigera i lugn och ro. Och så kommer den när den kommer. Jag har inte planerat någon dag för den. Utan den, vi får se. Helt enkelt. Och ja, men det var ju himla smart. Det var bara det jag skulle säga. Som sagt, det är tidigt på morgonen och ja. Alltså det är segelbåtar här borta. Har ni sett det? Segelbåtar. Så får ni inte lura mig, spelet får inte lura mig att ha en sån här pekare som jag tror att jag kan göra någonting med båtarna. För det är, alltså, ja, det hade varit kul. Oh, what's this? Ja, man kan inte undersöka världen. Ah, ja. Oh, nu är MC Command Center igång igen. Det är jättebra. Ska vi se om det händer någonting kul. Trädgårdstomtarna har fått en ny medlem. A-laget också. Lifehackers har minsann fått en ny medlem som ser ut sådär. Kan man klicka här? Nej, det kan man inte göra. Eller man kunde det, men det hjälpte inte. Ja, nu har jag inte installerat modden som gör att det inte är gratis att äta ärtor. Men det gör ingenting, för vi fuskar ändå med pengar i det här spelet, tror jag. Eller? Eller? Ja, jag har inte haft anledning ännu. Så. Just det! här är det ju... Jag måste testa. I need to test. Om det går att sätta andra blomkrukor här. Alltså jag måste bara testa. För att det var någon som bara, men hallå, de förlorar... Alltså, när du minskar någonting, eller gör saker mindre... Så blir den bara mindre i storlek, inte i massa. Och jag var såhär, ja, är du säker? var är alla blomkrukor? Här är de. Jag tänkte jag skulle hitta en som jag typ har stört mig på att jag inte kan sätta i ett fönster. Ja, bara för det så hittar jag ju ingen. Men den här till exempel, det ser väl ut som en kruka man skulle kunna ha i ett fönster. Tänk om jag, vänta, vilken knapp är det? Den här är ju större. Någon runt här ska göra den mindre. Den där. Nu är den jätteliten. Ja, det går inte. Men det man kan göra är ju testing sheets on. Och sen bb.move objects on. Så. And then. Och sen har jag ställt den ner först. Man måste ställa ner den först, annars funkar inte det här av någon anledning. Jag kan ju flytta upp den så här. Nu floatar den dessvärre. Det är det svåraste med det här, att få den i rätt höjd. För ibland går inte det. Ju. Men jag kan göra så här ju. Tjups. Nej, den vart i rätt höjd. Vad bra. Tyvärr så är den lite för liten. Det gör ingenting, jag kan göra den lite större. Nu har det blivit så där igen. Varför? Varför vill den vara så gärna i väggen? Det är så konstigt. Nice! Kolla vad fint det blev. Det är ni. Och liksom den här blomkrukan, den är ju alldeles för stor. Oj, trodde jag, ja. Ja, det var ju custom content. Men den här till exempel, det här är ju en jättevanlig växt. Och den är ju kanske lite för stor att sätta precis som den är. Vi kan kolla det först. Ja. Lite för stor. Så då kan man göra den mindre. Ah, I love this. Okej, så då var vi tvungna att ta bort den här. För att annars ser det inte bra ut. Tycker jag inte. Men varför? Kolla! Det där har vi inte kunnat göra förut. And now we can. Alltså, jag skulle bara bevisa den här personen som hade fel på internet. Att han hade fel på internet. So you see. Anyways.
Ja, just det. För när jag har satt upp den här hyllan så har jag låtit den snäppa till, ja, till en position. Om jag inte hade gjort det så hade inte det där gått, tror jag. Men varför glömmer du bort allt du ska göra bara för att jag går in i byggläget? Det tyckte jag var dåligt. Hallå. Det är någon som jamar förskräckligt mycket. Hallå. Mjau, mjau, mjau. Hur ska man veta vem det är då? Det är Tusse. Hallå, vad gör du? Oj. Major Whiskers. Alltså egentligen borde vi inte göra detta. Men. Jag gör det ändå. Oj. Nu hade han ett parningsrop här. Hon. Jag kommer att tycka att det där är en han hela tiden. Tydligen. Mjau, mjau, mjau. Vad gör du nu? Va? Mjau. Vad kommer hända? Alltså jag vill... Det här är ju inte så här rent taktiskt så bra. Hon har ju redan för många katter. Men jag tycker att det är en väldigt bra idé. För att testa hur det ser ut. På så sätt. Mjau, mjau. Oj, det kanske var långt till den där Major Whiskers. Han kanske är nere i hamnen för att det var där jag såg han sist. Oh well. Hey, where'd you go? Hon bara, hallå. Hear my mating call. Mjau, mjau. Vilken gulligt sätt hon lade sig ner. Men hur gick det? Det gick nog inte så bra, tror jag. Eller är hon fortfarande på, alltså, är hon fortfarande på väg? Är det så här att den aldrig kommer ge sig? Det där är inte att gå... Nej. That's not... No. Okej, okay, hon får komma hem igen. Tokigt. Jaha, nu... Hej, hej. Så, ta hand om lite grejer. Vad vill hon göra för roligt då? Då kan jag skoja med hunden. Ja, ah, vad gör du? Men... Varför har hon glömt att hon känner sin hund? Hon har glömt att hon känner alla djur. What happened är... Ja, som sagt, det kan vara någon mod. Jag har tagit ut vissa mods nu, men jag har fortfarande MC Command Center i, till exempel. Ja, nu ser jag här att det blir errors. Jag är inte så jättebra på att rapportera de errorsarna. Non-type object has no attribute get value. Nej, ja du. Hon glömde bort att hon att hon hade en hund. ja. Okej. Okay. Ja, men då gör vi så här. För det här funkar inte. Så vi gör så här att jag går ur spelet igen och tar bort MC Command Center också och ser om det löser problemet. Ja. Ah, så. Nej, men vad händer nu? Jaha. nu är MC Command Center inte längre installerat. Jag såg att det fanns en ny version som kom igår, typ strax efter 11 på kvällen. Den hade inte jag installerat, så kanske därför. Men jag tänkte att om det här händer igen så vet vi att det inte är MC Command Centers fel. Så nu låter vi det vara. Den här kissen mår inte så bra. Oj, alla, jag har inte sagt till er och snufsa ju. Vad gör ni? What are you doing? Hon får gå och störa dem. Oj! Bråkar ni nu? Det var det snällaste bråk jag har sett i så fall. Kan man göra någonting här? Ask to lie down. Aha, okej. Okay. Mjau. Men jag ska prata med dig nu, Tusse. Hej. Vi kände varandra alldeles nyss, men sen glömde jag bort dig, förstår du? Undra. Så, ska vi köra en liten Simstagram-pet. Alltså, ja, man gör bara det här. Sen så behöver man inte posta bilden, utan det blir automatiskt då. Okej. Malin hade tråkigt alldeles nyss, men nu har hon inte tråkigt. Just det. Ja, kolla kameran. Kolla. Den sänker ju sig när man ska fokusera på ett djur ju. How interesting. Det hade inte jag tänkt på. Men fråga vad som är fel, hallå. You need to do that. Hon verkar vara väldigt kärleksfull. Hon kanske löper. Är det det som händer? That's what's happening. Tusse är hungrig.
Och den här matskålen är ju inte alls bra. Åh, jag visste inte att maten blev dålig också. Och nej, Tusse, gå och ät. Vad gör du? Vad håller du på med? Ew. Call pet to eat, Tusse. Måste jag mikromanagera det liksom? Jag tänker så här, man skulle kunna ha flera stycken kattlådor. För att då skulle de inte bli smutsiga lika fort. Men man skulle också behöva byta fler. Nu tänker jag all skit på ett ställe liksom. Det är praktiskt. Hej! Känner vi varandra? What? Sakta bygger hon återigen upp sina bekantskaper med husdjuren. Vad tokigt det blev. Men vad är fel, Tusse? Det är något seriöst fel på den här katten. Jag blir slänsig. Och att, alltså, jag måste säga att den här pinglan, att den faktiskt låter, det trodde jag inte. Men det gör den. Totally amazing! Men är du fortfarande hungrig? Jag har sagt åt dig, gå och käka ju. Är det Tusse bara som glömmer att gå och äta, eller vad är det frågan om? Kom här, Tusse, kom och ät. Seriöst, här. Det är mat här, gå och ät. Food. Hallå. Jag kan ju ge honom en god bit som belöning för att han äter. Kroppen har ju egna belöningssystem för att äta liksom. Var är hunden nu då? Hej, hej. Vi kanske behöver gå ut och gå med honom eller någonting. Och så måste vi borsta honom, annars blir hår överallt har jag hört. Men den här kan jag säkert köra. Start cleaning routine. Jaha, empty trash kan man göra också. Interesting. Och så har hon en liten borste som är en tass på. Varför inte? Såklart hon ska. Vi ser empty trash först och sen kör igen. Jag vet inte. I don't know. Ja, hon kan ju hålla på att ta ut skit hela dagarna. Det enda hon gör. Men jag tror att det här avsnittet börjar bli lagom långt nu. Så ja, sen jag startade om spelet så har hon ju verkligen varken glömt bort någon eller fastnat i någon handling. Så det var ju bra. Okej, fast alltså, jag vill att Tusse... more choices. Jag vill att Tusse skulle ha ihop det med någon. Har han redan gjort det kanske? Och så säger han hela tiden. Han om den här honan. Kolla vad kärlekskrank det här husdjuret är liksom. Oj, vad händer nu då? Ja, hon vill leka ju. Play with laser pointer. Oj. Men det hjälpte ju inte. Wee. Tusse ska åka i sån här. Wee. Det är klart han ska åka på dammsugaren. Jaha, men skulle det inte hända någonting om man gjorde så här? Annars har han ju den här hajkostymen på sig helt i onödan nu. Wee. Vilken intressant robot. Jag undrar vad det som gör att alla möblerna blev så här liksom. Undrar om det kommer uppdaterade versioner av dem. Har han kul? Det där eller? Kanske, man vet inte. Vad är det för fel på hunden? What's wrong? Hon satte sig och spelade schack i alla fall. Men jag ville säga till... Alltså jag tror att kanske att det är så här. Att den här stackars katten redan har haft ihop det med någon. Är det därför det inte går att välja det igen? Ja, vem vet... Var det något fel på den här hunden eller? Vad var fel? Hon sätter sig vid datorn hela tiden och jag bara nej. Ska vi inte göra. Men kör den utomhus. Den ska inte köra utomhus. Hallå? Why? Han skäms. Björn looks afraid of something. He just needs a minute to calm himself. Okej. Okay. Vad bra. Nu är jag färdig här. Nu är det rent överallt så ni vet. Jättebra. Oj då. Jag är så här sjunger. Men hörni, behöver man så här gå till kliniken eller någonting och typ
I don't know. Jag vill gå dit. Jag vill gå till veterinären. Kan vi bara göra en checkup? Jag vet, vi gör det i nästa avsnitt. Så får ni ha det så bra så länge. Haha! Så gör jag ett till avsnitt där vi går till veterinären med någon av dem. Jag vet inte verkligen. Ha det bra så länge. Hej då!